Det är två mittenlag som möts med Tingsryd som har revansch, och det snackade också. Oj, det är mål för Södertälje. Det var överraskande, men det är bortaledning med 6 minuter, 6 sekunder kvar. Komma i Tingsryd målet. Så här gick det till när direktskottet kom, och det var skymning framför Tingsryd målet. Visst var det det. Bakom buren. Och det är en styrning av det bättre slaget. Harjo! För detta Södertälje-spelaren Harjo är på plats här, men tittar på pucken in. Den är pucken i första momangen. Nu är det Tingsryd ändå. Lundmark tittar upp. Och Lundmark gör mål! Det är 2-1 för Tingsryd. Så gick det till. Tingsryd kommer loss. Anton Lundmark. Hemåt ju. Med den där garagedörren som numera är på museum. Och apropå att slå saker i nät. Vita hästen, legendaren. Han finns framför mål. Ni ser honom ganska omarkerad där. Han kommer åt pucken i målgården. Kan han låsa fast den här pucken. Åkerström spelar bra! Tingsryd tar ledningen som dyker upp, och apropå poäng, Simon Åkerström får ytterligare en assist, hans elfte den här säsongen. Titta här, Åkerström, vilken... 3 minuter kvar. Vainio vårdat, inte offside, så det fortsätter, och vilken avslut! Med 2.54 kvar så kommer Marcus Eriksson med ett nytt mål. Han är otrolig. Erikssons sjunde mål. 22 poäng. Södertälje-spelarna. Törjan. Bra spelat Södertälje. Och Gran kommer nära och puckar i mål. På något sätt kommer in i mål. Viktor Gran är där. Ni vet inte exakt hur det där gick till faktiskt. Men pucken letar sig in till en tvåpoängare för gästande Södertälje. Och Gran, som gjorde det första målet i den här matchen, är högst inblandad. Spelar in puck över 4 i mål. Så här gick det till. Törjan tillbaka. Dahlström, och så kommer ju... Ja, det är nog Harju som...